jag ska ta upp en grej med er också. Att ni har märkt kanske att jag lägger inte upp så många videos nu för tiden som jag gjorde förut. Utan nu kanske det går 2 veckor eller någonting innan jag lägger upp nästa. När jag väl har en video att lägga upp. Men att min tanke är att ända sedan det här året började så har jag inte haft typ så här någon idé alls på vad jag ska filma eller vad ska jag göra för typ av videos. Och det enda ni tycker att jag ska göra är vloggar. Men jag tycker att det blir tråkigt i längden om bara jag vloggar. Och så min tanke är att jag ska försöka att lägga upp, att inte lägga upp så ofta och lägga mer tid på kvalitet och redigering istället. Ni får ge en tumme upp i så fall om ni tycker att den här idén är bättre, eller kommentera gärna vad ni tycker om den här idén. Är det bra idé eller har ni någon annan fundering på vad jag kan göra istället, eller komma med andra förslag på vad jag kan göra för videos, får ni också gärna tipsa om. Hej krumelurer! Välkomna till ännu en video. Äntligen, säger jag, blir det mer en vanlig video. Och inte en sån här vlogg som jag har kört på, jag vet inte hur länge jag har kört med vloggar nu den senaste tiden. Men hur som helst, idag så, jag hade ju lovat er att jag skulle göra en sån här video där jag visar upp vad jag fick när jag fyllde år. Kan jag börja med, jag ska visa lite närmare, jag tänker att jag kan hoppa fram lite här. Ja, av mamma och pappa så fick jag en sån här midjeväska. Hur går det? Tack, jag ska visa upp den sen. Fick jag den här midjeväskan. Som alla ungdomar har. Och den är från Monki där som ni ser. Jag tänkte att jag kan ju länka den här i beskrivningen ifall jag hittar den på Monkis hemsida. Ifall det är någon, ifall det är någon mer som är intresserad. Och så fick jag även såna här julstrumpor av dem. Av mamma och pappa och så. Så att, ja, de fick jag. Fick jag också det här av mina föräldrar när jag öppnade den här svarta lilla väskan. Fick jag det här kortet också, fick jag ju. På mig och Hugo. Fick jag av mina föräldrar. Av Jakob. Föräldrar, så fick jag en blomma, en grön blomma, och så fick jag en sån här liten Muminburk av dem med lilla My på. Fett. Jag som gillar Mumin. Och sen till det så fick jag också sån här godis. Nej, hur går det inte till dig? Så är det ju med, vad heter det, päron och kardemumma choklad. Och så fick jag det här kortet. Pamela, många grattis kramar. Och Fjäril och Jakob, så fick jag ju den här tröjan. Den här, den har ni sett mig ha lite grann. Kanske på Instagram eller... Jag har haft på mig den nu ett tag. Jag visar lite närmare här. Där. Ni ser här. Ser inte själv hur jag... Där ska jag då en liten blomma eller vad det är. Och så är det ju sån här... Ja, lite batikaktigt så där bak.
sen fick jag ju såna här. Sen fick jag ju såna här. Fila skor. Fick jag av Jakob och hans föräldrar tillsammans, fick jag. Så de har jag använt lite grann. Har jag gjort. Hugo inte biter dem. Sen fick jag presentkort här på Inte Flora. Av grannar i Göteborg. Så fick jag ju även det här kortet också av dem. Sen på lördagen så var ju Jakob och hans så var Jakobs bror och hans ena barn hos oss och då fick jag detta av dem. Vad fint paket. Ja, det var fint va? Mm. Så står det till Pamela. Kan öppna och visa lite här närmare. Ser du så här. Handtvål är det i denna. Body cream. Är det den? Skrubb såg jag. Men vad är då detta? Shower gel. Ja, detta var allt som jag hade att visa upp. Det var detta jag fick i födelsedagspresent. Och ja, jag vill tacka er återigen, ni som grattade mig när jag fyllde år och av alla jag fick presenterna av såklart. Tack ännu en gång. Vi ses! Hejdå!